Min häst är så jävla kåp och allt. I... Vad fan? Du blir dödad av mig själv igen. Vad är ju det? Men du kanske är outlaw. Va? Det funkar igen, tror jag. Vad fan? Jag försöker fly här. Nej, det ligger en häst här. Åh, nej. Inte längre. För att den ska dö. Den är ju död. Oh my god. En, fan vad taskigt. Den andra är din jävla KK. Exakt. Va? Va? Disse! Aj, vad fan. Oj. Vad är det? Ah, ska vi gå in här? Aj. Förlåt. Förlåt. Nej. Nu Felice, nu är jag här. Oh, oh my. Felice, titta här hoppet. Nu ska vi sjunga en liten låt här då. Följ efter peddot. Jävlar vad minnes jag. Jag har Fällis här liksom, men jag kommer öka med sen för jag fällde ja. Där. Ja. Okej. Okay. Jag är verkligen här. I... Vänta, om jag fan jag ställ, ska jag ställa mig på kullen och skjuta istället. Oh, det var nära. Ah! Fuck. Feliz, jag kommer med min lilla. Nej. Åh, oh, aj. Hoppa upp på min. Min är sexigast. Men vad i helvete? Jag går bara in i cell så kommer det ju upp. Här är gubben du ska ge det till. Ah. Vad fan? Vad i helvete? Din bajta. Kom en idiot Nelly.